Japp. Här är Gagarin på en bro över den internationella motorvägen genom Serbien, genom hjärtat av Serbien. Bron går till en vaktkur där man ska betala vägavgift. Och så finns en bro bakom mig. Kolla här. Där borta har vi den bron och en vaktkur under den. Och den bron går till min mors födelseby. Den bron går alltså till min mors födelseby ute på Nitsa. Det är den jag skulle gått på. Jag får gå rakt fram för att se om det går att komma över det på något sätt. En tisdag kväll klockan 20.30 den 31 juli år 2012. Och på den här vägen kan man susa i 120 km per timme, men det är nog betydligt fler som donar förbi strax under 180-200. Nu ska vi se här. Här kommer några norrifrån. Även på lokalvägen som jag gick på, där var de inte nådiga heller. Där donar förbi på 180, eller inte 180 men ungefär 100 knyck. Bilarna är ju på välta nästan, eller volta. Bilar som inte gjorde för att köra så fort på så där dålig väg. Här är väl en lastbil eller buss som kommer.